Bana 2 kallar vi bana 1, Alex Flum från Göteborg. Bana 2, Nils Helgesson, Mass. Bana 3, Filip Johansson från Hjälp. Bana 4, Jesper Simonsson, Uddevalla. Bana 5, Anton Andrén, Göteborg. Bana 6, Robin Johansson, Kungälv. Bana 7, Erik Olsson, SP 70 och Alexander Fredholm, Mölndal. Kom igen, kom igen. Kämpa på. Mycket bra. Och medalj till